Ska jag dra hårt eller lugnt? Nej, men du ska dra hårt, men räkna ner. Ja. Ett, två och så drar du på tre. Okej, okay, släpp då. Ett, två... Du gick! Jag började känna här. Ja. Äntligen är varulös nacken ett minneblott. God morgon förresten, välkomna till stagen. Jag har gjort världens lista idag. Alltså, eller det här är en lista på grejer som Anders och jag har skrivit upp som vi vill göra för att liksom städa ut vintern, välkomna sommaren. Det är jättemycket. Jag kan läsa för er. Rengöra ut möblerna. Alltså fram dynor, klippa gräset, sopa terrassen, fladdra om krukorna, rengöra båten, rengöra bryggan, fixa stora vatt, köp stegstenar, fixa eldplatsen, flytta jordhögen, flytta trädet som ramlat. Måla staket, måla ytterdörr, tömma poolen, måla brunnen, köpa fönsterskröj, stå bort ved, så gräs, fixa grunden, fixa pumpen, måla om, plus kakla köket, packa upp, parasol, köp fot, takvis i sovrummet. Alltså min plan nu, nej men gud det ser ut som Santa Lucia. Ja, min plan nu är att jag ska åka till blomaffären för att köpa två buskar och många blommor och en del krukor. Ingen bensin. Åh, törstig. Jag är inte den enda som är sugen på att plantera idag när det är lördag och strålande sol tydligen. Men det gör ingenting att det kör, för att då kan jag passa på att berätta en ny anekdot. Ni vet, sist när vi stod här i blomsterlandet kön så berättade jag om hur jag hade varit ett kolikbarn och slutade skrika sekunden som prästen lyfte upp mig i luften och att jag inte skrikit en enda gång sedan dess. Inte ens i vuxen ålder. Idag så kan jag berätta om häromdagen när jag satt och körde bil. Och satt och trummade på ratten som jag tydligen börjat göra. Ni vet sådär som pappor alltid gjorde när man var liten. Bara min pappa som alltid satt och typ trummade på ratten. Jag plötsligt kommer på mig själv med att jag sitter och trummar på ratten. Och sen så slår jag till den och säger tjofadrittan Lambo. Och sen tänkte jag bara, vad fan var det där? Vad fan var det? Alltså är det inte så sjukt? Man tror ju att jag kommer aldrig bli som mina föräldrar. Jag kommer aldrig bli en sån där gammal person. Jag är 34 år. Och tydligt så är jag en sån person som sitter och trummar på ratten för mig själv. Och sjunger tjofadrittan Lambo. Oj. Herregud. Den här rhododendronbusken är jättestor. Har de inga mindre? All of my friends say, girl, you better take care. Cause that man is trouble, you best beware. And though deep down, I know I might be headed for teardrops. Now that you got me started, I just can't stop. No, no. Jag svängde in här på granngården för att jag kom på att jag skulle köpa gräsfrö också. Och så hittade jag två blommor till som jag har köpt. Och nu letar jag efter en flaggstång. Jag vill ha en flagg, alltså inte sån här flaggstång som är liksom 5 meter som sitter i backen. Utan en sån som man sätter på huset bara. En liten liksom. Här. En sån fasadflagga. Nu är bilen full. Och jag är en pöl. Så... nu åker vi hem. Här är allting som jag köpte. 4 stycken påsar med jord, flaggan, massor utav det här är såna här perenner som ska vara fleråriga, alltså som inte dör efter en säsong. Så köpte jag filtar som vi kan ha utomhus när det blir lite kyligt på kvällen. Sen har jag köpt jordgubbar, lite gräsfrön, blommor. Och där är parasollfoten och så lite nya såna här krukor. Nu så ska jag byta om till svarta kläder och så sätter vi igång och börjar plantera. Några av er kanske minns att jag fick hjälp av en trädgårdsarkitekt förra året att typ planera vår trädgård. Och hon gjorde det så himla fint, Therese hette hon, gjorde det så himla fint här vid pumpen. Alltså det var som ett helt hav utav blommor. Och så var det blommor runt omkring. Och det har jag och Anders tänkt att vi ska försöka efterlikna. Så därför har jag nu ställt alla blommor här. Jag vet inte hur det här kommer bli. Jag har ju inte krukor till de där blommorna. Jag hade inte planerat det här bra alls. Den här ampen har jag tänkt hänga här i brunnen. Tror ni inte att det blir fint? Här finns det spindlar. Vi ska väl måla den här också. För att vi har ju, som ni ser, inte målat hela insidan. Hör ni vattnet här i nu?
den där brunnen låter nämligen när man spolar inne i huset. För att det är ju en riktig brunn här i oss. Och det här är bara en sån här prydnadsgrej som man ställer över. För att annars ser det ju ut så som det gör där borta. Men jag tänker så här, man kan säkert göra det ännu finare. Jag tror vi skulle ha lite mer grus runt om. Kanske lite blommor runt om och sådär. Här har vi gungan som jag gjorde sist när vi var här. Alltså det är ju så fint. Så här blev pumpen. Jag är osäker på stenarna. Här på andra sidan har vi inte stenar. Jag liksom vet inte om det blir rörigt med stenarna. Eller om vi har så här. Är det fint? Jag vet inte. Vi tänker så här att det får liksom växa fram lite grann. Och så planterade vi lite blommor. Lite sådär asymmetriskt runt omkring. Gud alltså vad fint. Och två stycken såna här lavendel. Ja, naken. Det här är lavendel. Så förhoppningsvis växer massor av härliga lila växter där. Som ni ser så har jag kört på ett lila och vitt tema. Mysigt alltså. Och nu ska vi sätta upp stegen. Nej, flaggan. Och sen kanske torka av utemöblerna och fram i dynorna så att vi kan äta middag. Och parasollet. Är inte det en bra plan? Det är en jättebra plan. All right, let's go. För jag vill leva, jag vill dö. I Norge. Anders. Wow, kolla vad mycket pollen jag har dammsugat upp. Jävlar. Medan jag och Anders fortsätter att sopa den här terrassen och rengöra utemöblerna så tänker jag att jag lägger in ett klipp här som jag filmade för ett par dagar sedan när jag var på filminspelning. Som många av er har sett, ifall ni följer mig på Instagram så har jag hängt på filminspelningar mycket här de senaste veckorna. Och det är ganska kul för att det är en del som har skrivit så här: aha, jag gissar att du har fått en roll i årets julkalender efter din debut förra året. Nej, de hörde aldrig om sig efter min insats förra året. Nej, utan anledningen till varför jag hänger och har hängt mycket här på filminspelningar den senaste tiden är för att jag har gjort en serie. Jag håller på att göra en egen serie, alltså en egen dramakomediserie. Jag har liksom en regissör, jag har en producent, jag har en fand, jag har en makeupartist, jag har en kostymör. Vi är liksom ett helt team som håller på att göra en serie som jag skrivit tillsammans med en skitduktig manuskribent som heter Ebba och två stycken regissörer, Sofia och Sofia. Allting började för ett år sedan lite drygt, för då tog jag ett möte tillsammans med Discovery och satt och diskuterade om vi kunde hitta på någonting, typ ska vi göra en ny säsong utav Therese Tester, eller vill jag vara med i någon dokusåpa, eller vill jag liksom, kan vi hitta på någonting tillsammans? Och det var då som vi kläckte idén om att jag fan ska göra en egen serie. Det var inte som att de i sittande möte bara här, skaka hand och varsågod, gå och gör en serie nu. Nej, det var inte så det fungerade, utan det som vi kom överens om då var att jag skulle gå tillbaka till min kammare och fundera på om jag skulle få göra en serie hos Discovery. Vad skulle jag då vilja göra för typ av serie? Hur många avsnitt pratar vi? Hur långa avsnitt? Vilken typ av genre? När jag var i den här processen där jag funderade över så här, okej, om jag nu, fingers crossed, får göra en serie, vad skulle jag då vilja att den handlar om? Tanken var att jag skulle göra som typ en pitch, alltså jag skulle göra en idé som jag kan presentera för kanalen och sen så får de undersöka på sitt håll, alltså ifall det här är någonting som skulle passa deras tablå, om det är någonting som passar Discovery, om det är någonting som de vill lägga pengar på och vill göra, och om det är någonting som de ens tror på, om de tror att folk vill se det här. Så jag levde verkligen i en liten bubbla där. Och jag var helt själv i det också. För jag har ju inte berättat någonting, utan jag var helt själv. Och liksom går igenom det största som hänt i min karriär helt själv. Så jag satte mig vid arbetsbordet och började fundera på, okej, vad skulle jag vilja göra för serie? Vad skulle jag vilja se för serie? Och jag insåg snabbt att så här,
Jag kan bara gräva där jag står. Jag kan inte skriva en serie om en riddare i rustning. Jag kan liksom inte göra nästa Game of Thrones för att jag har aldrig ens sett Game of Thrones. Alltså ni vet, jag är inte intresserad. Jag kan ingenting om sånt. Vad kan jag? Ja, jag kan. Jag kan känslor. Jag vet hur det är att växa upp. Att vara ung vuxen. Jag vet hur det är att lida av psykisk ohälsa. Jag vet hur det är att känna sig som den enda i hela jävla världen. Jag vet hur det är att bli lämnad utav den stora kärleken. Jag vet hur det är att bli dumpad. Jag vet hur det är att bli lämnad för att ens partner inte längre älskar en. Kanalen jobbade jag med under den här processen. Alltså jag och Discovery, vi bollade hela tiden fram och tillbaka och sådär. Men om vi spolar fram en bit så till slut hade jag då färdig idé på den här serien. Inte detaljerat, det var liksom inte så här: första avsnittet ska börja med den här scenen och tredje avsnittet ska sluta så här och karaktärerna ska ha de här namnen. Nej, utan så här supergrovt. Grov skiss som sen kanalen tog med sig. Och så började de överlägga hos sig, liksom, har vi pengar till det här? Är det här någonting som vi vill satsa på? Tycker vi att den här idén håller? Är den ens något att ha? Liksom? Och sen så fick jag samtalet om att det var greenlight, att så säga. Och greenlight betyder att så här, vi kör. Nu anlitar vi ett produktionsbolag och det blev Warner. Och det kanske ni kommer ihåg att jag var på Warner tidigt förra, eller slutet av sommaren, förra sommaren så var jag där på mitt första möte och då så sa jag det så här: vi kommer jobba tillsammans i ett år. Då hade jag precis fått reda på att så här, vi har fått grönt ljus, vi kommer köra. Parallellt som vi skrev manus så har vi också castat castingprocessen. Oh my god, alltså det blir så kul att få se skådespelare, riktiga skådespelare. Människor som jag har sett på tv, alltså riktiga skådisar, provfilmar. Som läser ord som jag har skrivit tillsammans med manusgänget. Så vi hittade alla skådisar och jag är helt övertygad om att ni kommer älska dem. Är det någon del som jag absolut inte är det minsta nervös över? För det är klart man är nervös, liksom, såhär, jag gör ett nytt stort projekt som jag aldrig har gjort tidigare. Men är det någonting jag absolut inte är nervös över, är det skådespelarna. Alltså ni kommer älska dem för att jag har blivit kär i varenda person. Så nu, sen 4 veckor tillbaka så spelar vi in min serie. Jag är så tacksam. Alla som jobbar här, som gör det här möjligt. Jag är så tacksam Discovery som tror på mig. Och jag är så tacksam alla ni som tittar på mina videos för att utan er så hade det här aldrig blivit verklighet. Och jag vet inte hur mycket mer jag ska berätta just nu. Jag tänker så här, ifall ni vill veta mer om handlingen, eller handlingen så kommer jag hålla på såklart. Men det kommer bli 8 stycken avsnitt, kommer sändas i höst på Discovery. Det här är så jävla stort och det är så kul nu att jag berättat för er så att ni kan få dela den här upplevelsen med mig. Hörde ni tuppen? Alltså det är så jävla idylliskt att vår granne har en tupp tycker jag. God morgon i alla fall, det är morgonen efter. För att vi började ju rengöra terrassen igår kväll. Jäklar vad den var smutsig. Vi har ju inte tagit hand om vår terrass eller våra utemöbler. Så det var ju så mycket pollen och sånt där. Så vi höll på ända tills solen gick ner. Och vi blev svintrötta och bara däckade i sängen. Och nu har vi precis ätit frukost. Här ute, jättemysigt och så skönt med parasoller. Så att man kan få lite skugga, bra för Rasmus också så han kan ligga där. Ronja däremot, hon är en solkatt som ligger där borta i solen alltid. Jo, jag måste bara kommentera angående dumpad. Alltså hur stort, hur coolt, hur kul att ni liksom kommer kunna vara med på den här resan nu tillsammans med mig fram tills serien släpps i september eller oktober. Det kommer vara jättekul och jag vill att ni ska få träffa Didi också som spelar huvudkaraktären. Och ni kommer få hänga med när vi sitter i klippningen. Ni kommer få hänga med, definitivt hänga med mer på inspelning. Nej, men alltså vi kommer ha så kul tillsammans. Men med det sagt så tror jag att jag kommer avsluta den här vloggen. Ser ni förresten att jag har en fläck här, en här, en här. Jag har här, jag brukar också få här
som en liten brun mustasch. Det får jag alltid efter att jag har varit i solen. För att det här är gamla pigmentförändringar. Sen när jag solade solarium och när jag inte var duktig på att använda solskydd. Och nu även fast jag använder solskydd och jag är duktig på att liksom återapplicera under dagen. Trots det, direkt jag är i solen så blir de här mörka. Så jag tänkte bara säga det som ett sista visdomsord till er ungdomar. Att använd ert solskydd. Kanske inte sol överhuvudtaget. För att nu har ju jag tur som bara har fläckar. Det värsta som skulle kunna hända skulle ju varit ifall jag hade fått hudcancer såklart. Så ja, vi avslutar med de orden. Lite skräckpropaganda sådär. Nej, hörni, det var kanske en konstig avslutning. Men jag ville bara säga det egentligen. Att använd solskydd nu när sommaren är här. För det är den verkligen. Sköt om er älsklingar så ses vi i nästa video. Puss och kram, ta hand om er tills dess.